PFS, dagen ledningen med 1-0 mot Rocks. Målskytt, Steven Morrison. Och om ni gör er redo med era biljetter så ska vi ta och reda ut biljetterna i ett tag. Två tilläggsminuter. Ni har 2 minuter. Och där har vi fullt i dagens match mellan IFK Mariehamn och SJK. Så vi får ta 2-2.